Blivande president Donald Trump bygger nu upp sin administration. Och hans senaste val var något oväntat. When a bully hits you, you hit that bully right back. South Carolinas guvernör Nikki Haley blir ny FN-ambassadör, trots att hon inte har någon direkt erfarenhet av utrikespolitik. Hon är dessutom ingen välkänd Trump-supporter. Tvärtom stöttade hon Marco Rubio under primärvalen och var en högljudd Trump-kritiker. I will not stop until we fight a man that chooses not to disavow the KKK. That is not a part of our party. That's not who we want as president. Trump har också nominerat Betsy DeVos som utbildningsminister. Men inte heller hon stod bakom den blivande presidenten under primärvalen. Besluten att sträcka ut handen till sina forna kritiker har väckt frågan om ännu en rival kan vara nästa värvning. Ett namn på många läppar är Mitt Romney. Enligt källor till CNN kan han bli utrikesminister. We had a far-reaching conversation with regards to the various theaters in the world where there are interests of the United States of real significance. We discussed those areas.